Stefan, jag vet att ett sätt att, för oss att skryta med dig och din kompetens är ju att säga här i programmet att du skickades till Japan på en konferens nyligen. Konferensen skiter vi fullständigt i, men vi utrustade dig med en kamera också. Ja, det här är alltså på era begära, måste jag säga. Så gjorde jag mitt första egna inslag. Det vill säga, jag gick och frågade japanska läkare deras bästa kur för vanlig förkylning. Ja, det är inte du som har klippt inslaget, va? Det är det definitivt inte. Och det är inte jag som har filmat. Jag hade en forskarkollega som gick omkring och gjorde det här. Sen kommer det en liten överraskning i det hela. Som... Jaha! Katsunori, yes. What's your recommendation when you catch a common cold? Yes, when you catch the cold? Yes. What to eat? Yes. Tonight, you can have a chance to listen to a very nice piano sound. It's a great honor for us. My name is Sweden. My name is from Sweden, and my name is Stefan. Okay. Tvedingar, Stefan Brandström. Very nice. Because you are like, I think, godness. But they are godness. They wouldn't catch a cold. You understand my question? We do that in Europe, I think. Same for you. European style. I'm very honored to meet you in this. Thank you. Okay. Thank you. Is it possible that we are going to dance with them after this? Like a polite dance we do in Europe. Europe, and after yes, that, I say hello and I go. That's all. Okay. Action, no. No. Yes. Of course. I understand. No problem. What do you treat the common cold, Dr. Toshiyoko Ishimoto? そして温めて そしてゆっくり寝ます。インタースティック。What was it? If you miss the bus, please come back by yourself. Applåd för Stefan! Ja! Yeah. Stefan, det där gick ju bra, som debut betraktat, om man låter säga.